Hej! Hörni, nu är det ju december och jag är så glad att få hälsa dig välkommen tillbaka till Rörstrandsgatan och en kväll full av musik. Och ikväll har jag bjudit in min vän och kollega Sonja Aldén, för jag tänkte att vi skulle sjunga några av de mest folkkära julsångerna vi har tillsammans med er förhoppningsvis. Hörni, välkomna tillbaka till Allsång på Rörstrand. Härligt att vara och få sjunga och spela Gå Sion. Hoppas att du sjunger med där du nu sitter och tittar på det här. Hörrni, nu har det blivit dags för mig att få presentera kvällens gästartist. Och det är min vän och också kollega i musikbranschen. Jag säger välkommen, Sonja Aldén. Bered en väg för Herren. Berg sjunken. Rättfärdighetens far.
Sonja, vad kul att du kunde haka på oss här. Ja, men alltså så roligt att få vara med. Ja, men toppen. Du, nu är det december, helt plötsligt. Ja. Hur fort det gick? Det gick väldigt fort. Mm. Du brukar normalt sett ha en ganska stressig, eller kanske inte stressig, men upptagen ja, december. Ja, matad skulle man kunna säga. Fullmatad period. Julturnéer. Helt klart, ja. Ut och brukar åka runt, jag skulle varit i 30 städer tror jag nu, under december månad och lite av november. Då. Men ja, det är väldigt mycket farande och sjungande. Nu är det ju inte så den här december då, och alla fattar varför. Ja. Hur har det här påverkat dig det här året? Ja, men alltså, det har varit väldigt omtumlande för så väldigt många människor i många branscher. Men eftersom det är den här branschen vi är i, alltså musikbranschen, så är det klart att det är där man hämtar alla sina parametrar och så vidare. Och det har ju varit otroligt, som att ta en låda och bara skaka om och så är allting huller om buller på något sätt. Men bit för bit har ju liksom landat, kan jag känna, längs året så här. Bit för bit. Och någonstans så har jag haft lyckan att få göra några konserter, några framträdanden, både live och via sändningar. En av höjdpunkterna har ju varit att få träffa dig här och få göra detta ihop. Så det känns fantastiskt. Jag känner att musiken har fått följa med hela vägen. Och jag känner att hur knasigt den är så blir det ju ändå jul. Liksom. Så att, och att då få vara här och beröra det känns väldigt fint. Och jag menar, nu åker man inte till massa städ, men vi når ju ut till alla städer. Det här med att sjunga och det fokus vi har här är ju då kristna sånger och med något, ett andligt tema. Mm. Vad har du för bakgrund när det gäller sådana låtar, den typen av musik? Hur kom du in på, liksom, för du sjunger ju ganska mycket i kyrkor till exempel. Ja, jag har ganska mycket konserter i kyrkor och jag får ofta höra också med musiken som jag själv har skrivit att det känns som att du är troende och sådär. Och det glädjer mig, för det är klart att det genomsyrar det jag gör, även om jag alltid försöker skriva öppet så att det ska kunna tilltala var och en, oavsett om man har en tro eller inte. Men det betyder mycket för mig. Och jag har ju också gjort en skiva som heter I andlighetens rum, där jag sjöng några just andliga sånger. Och inte bara psalmer, men ett par psalmer, men sen också några sånger som jag tycker berör det här med eftertanke och lite mer djup. Mm. Så. Så att ja, det ligger mig väldigt nära. Mm. Ja, men det märks. Något annat som kanske ligger dig nära. Det vet jag inte. Är det Mello? Ja, absolut. men jag tänker det var väl lite grann ditt genomslag där. Ja, men det var det ju. Ja. Helt klart. Jag har varit med några gånger, men 2007 är ju svårslaget alltså. Ja. När det var liksom, det var någonting som hände då. Mm. Både på Melodifestivalscenen, men också innan i själva skrivandet av skrivandet av just av den där låten. Lätta spår i sanden och en vind som smeker ut. Jag är så lycklig att jag fann den lyckan som jag alltid. Så kom närmare mig. Låt mig värma dig. För att du finns, för att du kan. Du leder vågorna mot land. Du river murarna. För att du ser, för
Men den där låten, det var väl, kan man kalla det för ditt startskott? Eller är det fel? Nej, men alltså, det måste man väl ändå kunna säga på något sätt. För rent sångmässigt har jag hållit på länge. Skrivit och sjungit har jag gjort i hela mitt liv. Mm. Men det där blev ju startskottet för någonting. En ny era, mm, helt enkelt. Och ett annat sätt att leva med musiken. Ja. Och en annan låt som i alla fall jag tänker på när jag tänker på dig är ju... Ja. Och min bebis. Är det? Ja, det här är min bebis. Första låten som gavs ut på skiva någonsin. Ironiskt nog inte med mig som originalartist. Det var ju Shirley Clamp, jaha, som sjöng in den först. Så hon blev original. Men sen spelade jag in den själv. Gjorde en Mauro Scocco och snodde tillbaka den när jag gjorde min första egna skiva. Då kör vi. Mm. Du är allt jag någonsin önskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt. Och du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig le. All min kärlek får du bära. Hela livet vill jag ge. För du är där när ingen ser mig. Och du är där när stormen yr. Du är där när natten skrämmer. Och du är där när dagen gryr. Och jag vill alltid ha dig nära. När som åren läggs till år. Och vad livet vill oss lära är att framtiden är vår. Alltså. Oh, tack, jag älskar den. Den betyder lite extra för mig. Mm. Också. Det förstår jag. Mm. En barndomsvän som gifte sig och fick den i bröllopsgåva. Jag kunde inte ana att den skulle få leva vidare efter det och spelas på ganska många andra bröllop. Ja, men just. Mm. Du, vi var inne på det här med december och julturné och sådär. Mm. Finns ju många julsånger och du har ju säkert några favoriter. Mm. Det har jag också. Mm. Det här för mig är ju är en stor favorit. Är det den absoluta favoriten? Ja, är det en av dem? Det kan faktiskt vara det. Det finns så många vackra, storslagna. Den här är liksom nästan lite liten i sitt format. Och ändå så säger den så mycket. Jag älskar den. Ja, den här är jul för mig. Jul, jul, strålande jul.
Frågan om inte det där är min favorit. Alltså, nu kan julen komma, känner ja, jag. Eller ja. Ja, den är så fin. Och hur många gånger har man inte sjungit den här? Jag gick ju på skola, inte så långt ifrån där vi befinner oss just nu. Jag gick på Adolf Fredriks musikklass och den här sjöng vi varenda jul. Varenda julkonsert. Och varenda konsert jag gjort efter det så har den här varit med. Det går liksom inte att... Nej, men den ska liksom bara... komplett. Den ska vara där. Den ska vara där. Ja, man vill höra den. Ja, så tack för att du tog med den. Ja, men den ska vara där som sagt. Du, vi har ju fler då. Gläns över Göte Strandsjö. Precis. Som en kompis till mig sa. Emil. Gläns över Göte Strandsjö. Men gläns över sjö och strand. Ja. Den är fin och den har du spelat in. Den har jag spelat in, ja. Ja. Ja, den är också en favorit. Mm, jag tänker att vi sjunger den också. Ja, gärna. Du, Sonja, när jag kollade om du ville vara med här så bad jag dig fundera på en andlig favoritlåt. Mm. Vilken blev det? Ja, det finns ju ett par favoriter, men en tänker jag lite speciellt på. För den fick jag äran att sjunga på Mr. Christmas, höll jag på att säga. Begravning, Arne Weise, som vi ju ser, vi har sett i alla fall om man är i vår ålder så har man ju sett under hela sin uppväxt på julafton honom sitta och tända ljuset där i tv. Mm. Och när han då gick bort för lite mer än ett år sedan så fick jag stå i kyrkan och sjunga just den här som jag gärna skulle vilja sjunga nu. Och tillägna hans familj den lite extra också nu i dessa tider. Vet du vad?
Då kör vi den. Det gör vi. Bred dina vida vingar. Exakt. Sonja, vad kul att du ville vara med oss här på Allsång på restaurang. Stort tack för att du kom. Ja, tack så hemskt mycket för att jag fick vara med här. Och god jul! Ja, detsamma. Ja. God jul! Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius styrde i Syrien. Alla gick då att skattskriva sig, var och en till sin stad. Så reste också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad, som kallas Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han kom för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som var havande. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem i gästrummet. I samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket rädda. Men ängeln sa: "Var inte rädda.
Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. När änglarna hade lämnat dem och återvänt till himlen sa herdarna till varandra: vi måste gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som var sagt till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrades över vad herdarna berättade för dem. Men Maria bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna vände hem och prisade och lovade Gud för allt de fått höra och se. Just så som det hade blivit sagt till dem. Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Det är precis det här du hörde i julevangeliet. Och det är precis det här som julen handlar om. Eller egentligen ska jag kunna säga hela den kristna tron. Lena Tellebo heter jag och är en av pastorerna här i Philadelphia. Och det är så roligt att få vara här ikväll. Och jag skulle bara vilja säga att precis som jag försökte sammanfatta vad julen och kristen tro handlar om, så är det precis det vi försöker göra här i Philadelphia. Att människor inte ska behöva vara rädda. Att de ska förstå att de är älskade. Men sen är det också så att det handlar om att man behöver lite glädje i livet. Och vet du att den största glädjen, det är Jesus. Men ibland behöver man lite en annan glädje också. Att det är någon som tänker på en. Och vi berättar om Jesus, men vi gör också praktiska saker. Vi har en hjälpkassa. Och den hjälpkassan, där stöttar vi människor som har en utmaning i livet. Eller kanske som behöver en uppmuntran just till jul. Och vi skulle vilja få göra en liten extra satsning den här julen. Vill du vara med och sprida en stor glädje till folket? Och kanske till och med ta bort rädsla från någon som inte vet hur pengarna ska räcka till. Då får du gärna vara med och ge en slant till våran hjälpkassa. Jag vill säga tack för att du är med. Och så gör vi den här stan lite varmare. Hörrni, det har blivit dags att avsluta det här programmet och med det så vill jag självklart tacka alla som har gjort det här möjligt. Och inte minst orkestern under ledning av Manfred Hulebo. Evelina Gard såklart, kören, alla musiker. Vi vill skicka iväg er med en härlig gospel som heter One Touch from the King. Och med det så säger vi god jul och tack för att du har tittat på Allsång på restaurang. Everything. The Star of Bethlehem.
roligt att få vara med om den här kvällen. Tack Putte, Evelina, alla andra som har varit med. Det är ju det här julen handlar om. Glädje tillsammans. Och du som har lyssnat till oss och känner att du skulle vilja ha kontakt med oss, då kan du mejla till oss på hej@philadelphiakyrkan.se. Och det går också bra att ringa till oss på vår samtals- och förbönstelefon. Den är öppen varje vardag mellan 9 och 15. Och du som känner att du bara vill ringa och prata med någon, gör det. Och du som vill be tillsammans med någon, ring oss. Ni är välkomna att höra av er. Julen, den handlar om frid och välsignelse över hela vår jord. Och nu så vill jag be om Guds välsignelse över ditt liv. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack och god jul. O helga stund för världen, då Gud anlände till jorden steg ned, för att försona världens brott och synd. För oss han dödens smärta lid. Och hoppets stråle går igenom världen och ljuset skimrar över land. Frihet, o Herre.
du